och välkomna till en helt ny video. Idag blir det samma som förra videon. Det blir bike review igen. Det är många som har skickat in, så att vi kör lite fler då. Det är jävligt många som har skickat in. Men vi börjar med lite dricka. Varsågod. Så ska jag ha lite vatten. Japp. Och vi börjar direkt. Först ut är då Arvids Street Zone. Den är helt original. Men den är stylad med stickers, backspegel, andra backspeglar, bort med bögläpp och lite annat gott. Så här är moppen då. Vad tycker du om den? Ser den bra ut? Jo, alltså, bra ser den ut. Den är ju snygg och så. Men Street Zone, de är snygga. Men så här, den här luftburken där, jag tycker inte det är så himla snyggt om man inte på den och sånt där. Ja, jag förstår vad du menar. Och jag kör ju också Street Zone. Jag tycker att, alltså jag tycker Street Zone är en snygg moppe. Man, de äldre är ju lite snyggare som min. Den är ju den äldre modellen, 2017, Arvids. Jag för mig att den är 2020. Och då är ju avgassystemet lite annorlunda. Det är inte lika snyggt, tycker inte jag. Mm. Och detsamma är ju också med just med luftburken, som du säger, den är jävligt stor och är lite i vägen. Och jag har ju höjt mig med höjningssats och då blir den lite snyggare liksom. För annars är det ju lätt att den skrapar i liksom. Ja. Men om vi ska ge den, hur många moppar tycker du att du ger den? Ja men, alltså den satsar på 6 av 10. 6 av 10 moppar. Ja, men jag säger väl, men detsamma typ. Den är jäkligt... jäkligt clean, den är ju snygga handtang och sådär. Den är säkert skitbra att köra bakhjul med också. Och sådär, så att nej men jag skulle väl, vad ska jag ge den? Kanske 6 av 10? 5,5 av 10 blir det. 5,5 av 10. Mm. Det finns mycket som man kan göra för att den blir snyggare, men den är jävligt snygg som den är just nu. Du kör den här då. Här är Melvins Botian. Går i 80. Ordentligt lyse, allmänt sunkig. Så här är den. Ja, och vad tycker vi om den här då? Den är ju ful som du säger. Mm. Och som ni som kom på förvind, så var Melvin, det var han som hade den rejen. Det var Melvin som hade rejen. Och nu har han skickat in på sin sunkiga vinterbautian här. Och på en bild här så har han ett skitstort framlyse och det har ni inte på just nu. Men vad tycker vi om den? Vad säger vi? Och sen så ser jag att han har något... Det där avgåsröret är ju jättefult. Ja, han hade något jättemärkligt avgåsröret. Ja. Hemmabyggt typ. Fjolhermit. Precis. Vad har du något mer du vill tillägga eller vad säger du om den? Den där stora lampan och det. Och jag gillar de här mopparna. Jag gillar inte dem. De är så jävla... De ser bara konstiga ut. De är konstiga formen, det håller jag med om. Men de är jävligt goda att köra som vintermoppe och köra bakhjul med och köra i skogen och sådär med. Det är en bra moppe. Det är ingenting man är rädd om. Nej, precis. Och det gör det ingenting att den ser ut som skit. Men ur att den ska vara snygg och sådär så tycker jag att den är ganska ful sådär. Men alltså det ser ut som en jävligt bra vintermoppe i alla fall. Men just avgasröret där undrar vad fan han gjort med den liksom. Mm. Det ser ut som något krossrör som man tryckt på. Så det är lite fundersam över. Men jag säger 4 av 10, säger jag. 4 av 10 moppar. Vad säger du? Alltså, om man tänker att den var ful, då ska jag sätta typ 2 av 10. Mm. Men om man tänker liksom att den är bra att ha. Mm. Ja, men jag skulle säga 4 också då. Ja, 4 av 10 moppar. Då kör vi nästa. Och det är då Rasmus Derbysändar DD Pro. Den här går i 100, säger han. Den har en EXE framlampa. Fatbar, barpad, reggskylten är i julhuset. Det är protaper, handtag, lite blåa nyanser i fälgarna och liknande. Han har upside down gafflar och vita kåpor. Så här ser han ut. Och jag skulle säga att den är jäkligt, jäkligt clean och jäkligt snygg. Vad jag ser så har han även ett rött bromshandtag. Det skulle jag byta till ett... Ja, men jag som sagt, jag skulle byta bromsantaget till blått, för det är rött, det är inte jättesnyggt. Och kanske... Den här stora jävla grejen där, du ser där. Ja, barpadden. Ja.
Det tycker jag är jävligt sjukt. Men jag gillar mer de där små. Du gillar ett lite mindre barnkläd. De ja, de runda. Ja, men jag tycker det stora fyrkantet är jäkligt schysst. Och det ser ut som man har rätt schysst lackering på sina kåpor. Och USD är alltid nice. Det är jävligt mycket blåa toner så där. Men ja, han har ändå fått på en blå rand här i hjulen. Ja, i fälgarna liksom. Ja. Det är snyggt. Men jag, en sak som jag klagar på, det är ju just med bromsen där. Och sen så tycker jag att den är röd. Ja. Nej, jag tycker att den ska vara blå. För då blir då blir blått och vitt alltihop. Jag tycker det blir snyggare om man har det. Och sen så kanske att lackera dämparen, fjädern i bakdämparen blå eller något, eller vit. För den är röd nu. Och det sticker ut så himla mycket liksom. Jag tänker bara att man ska ha motorn här blå. Ska den ska vara helt silbry. Den ska vara silbry. Den blank. Den kåpan där. Mm. Ja. Men vad ratar vi den då? Vad tycker vi? Du får börja. 8-10. 8-10. Och sen också att han har i så här bakstängskärmen där. Att han har inneliggande skjuten där. Ja, precis. Att han har reggskjuten där inne i ljuset. Det är snyggt. För då sticker den inte ut och ser ut som en cross liksom. Ja, jag höjer mig. 9 av 10. 9 av 10 säger du. Jag ser 8 av 10. Det är lite små grejer som inte är så perfekta. Men annars är jäkligt snygg. Ja. Och det var slut. Det var dagens mopeder. Ja. Och vilken hamnade högst upp då? För mig så var det Rasmus moppe. För mig var det också Rasmus moppe. Det var Rasmus moppe. Så att Rasmus vinner dagens video. Bra hojar ni har skickat in. Och det är inte för sent. Vi spelar gärna in fler. För det är snö ute. Så att det finns inte jättemycket att hitta på. Så skicka bara in mer och mer och mer. För jag gör gärna en sån här video igen. Det är jävligt kul. Så att vi syns i nästa video. Och så tar vi och följer med på TikTok här. Ja. Snapchat här. Lukas TikTok där. Han Snapchat där. Ja. Skitbra. Och ja, det var det.